Skyhöga löner lockat till sig flera etablerade stjärnor. Spelartruppen kostar drygt 30 miljoner kronor. Och nu morras det i resten av landet. Andra hockeystäder, de har aldrig sett Linköping som ett hot eller som något alternativ. Och nu kommer vi upp och dessutom säger vi att vi nöjer oss kanske inte med att komma 12 i Elitserien. Vi kanske har högre ambitioner än så. Det är klart, det väcker uppmärksamhet. Det blåser en kraftig medvind på Östgötaslätten. Linköping Lions är uppstickaren med en idrottssvulten stad bakom sig. Det är bara 11 år sedan klubben tvångsdegraderades till Division 2 med ekonomisk baksmälla. Nu går det spikrakt uppåt. I näringslivets hus i centrala Linköping hittar vi en stark orsak. Lejonkungen själv. Alltså det finns ingen naturlag som säger att inte Linköping Såsi någon gång ska kunna bli svenska mästare i hockey. Ja, men det är en spännande utmaning. Man vill vara med i den. Och det är ingen hittills av våra sponsorer som har sagt att nu har det blivit för dyrt så inte med längre. Utan när vi kommer ut så säger det är klart vi är med, säger alla. Och jag menar 550 sponsorer. Tittar man på att var och en betalar lite mer än föregående år, va? Så det är klart det blir ganska mycket pengar till slut. Näringslivsdirektören har fått hela stan och kapitalet med sig. I vinter kommer de att omsätta runt 60 miljoner kronor. Varav drygt hälften går till lönekostnader. VM-spelarna Thomas Johansson och Mikael Håkansson, utlandsproffset Jan Matschig och modobacken Andreas Pihl har värvats dyrt och skapat rubriker. Linköping pratar om en satsning i balans, men konkurrenterna rasar. Vad gör de för fel då? Ja, de skruvar upp lönenivån som bara gynnar spelare tycker vi och inte gynnar klubbarna. Det tycker vi är olyckligt och det är vi då i varje fall 11 klubbar överens om i elitserien. Alltså väljer man Linköpings HC så måste vi erbjuda oftast lite mer i lön och någonting extra som gör att man väljer att gå hit. Och så är det för en nykomling. Det är inte bara storföretagarna som sluter upp bakom LHC. Kommunen står som garant för nästa fas. En toppmodern arena med plats för 8000 åskådare ska byggas in till dagens Stångebrohall. Kommunalrådet som för 11 år sedan tvingade LOC till en ackordsuppgörelse tror nu benhårt på organisationen kring elitserieklubben och ser vikten av framgång. Det finns en stolthet och självkänsla. Se små killar och även små tjejer sätta på sig LOCs tröja och lira bandy och hockey utanför på gatorna. Det betyder mycket tror jag i utvecklingen av stan och stans självkänsla. Hur är ditt eget ishockeyintresse? Ja, jag har försökt följa faktiskt de flesta matcherna den gångna säsongen. Och jag har nog ett rätt genuint sportintresse så att jag följer det här noga. Och det finns historiska skäl till idrottssuget. Visserligen blev handbollslaget Saab en gång i tiden svenska mästare. Kom igen, kom igen. Och Linköping har haft 2 fotbollsklubbar i Allsvenskan en säsong var. Men det är också allt. Nu för de en tynande tillvaro långt ifrån de stora sponsorspaketen. Stans bästa fotbollsklubb heter numera Linköpings FF. I fjol var de 2 mål från att nå Superettan, men får fortsätta att harva i skymundan av ishockeyn. LOC får nästan 1 miljon kronor om året av kommunen. Fotbollen spelar en helt annan division, men eventuell kritik på orten är lågmäld. Vi tycker väl då att det kanske skulle komma någon krona från kommunen även till oss, va? Men man har väl haft idéer om det, men den verksamheten har man, vad jag förstår, lagt ner. Att det finns inga pengar till oss. Det finns inte många kommunalråd som går och ser våra matcher, va? Men det finns ju kanske en del kommunalråd som har VIP-platser i Sallen. Va? 2004 ska den nya hallen stå klar. Samtliga VIP-loger är redan sålda, trots att arenabygget ännu inte är politiskt beslutat. Men hockeyns starke man litar på ortens offensiva sinne och sina nya dyra värvningar. Riskerna är större om den inte kommer, för då kommer inte Linköpings HC att finnas kvar som ett elitserielag i ishockey. Alltså det är inte så att vi ligger ner och dör imorgon, men alltså inom ett perspektiv så kommer inte vi att klara av att hålla den nivån. För det handlar tyvärr mycket om pengar i idrott, så är det, va?
Och vi måste öka våra intäkter kontinuerligt för att hänga med i den konkurrens som finns. För 10 år sedan bevisade Malmö IF att det faktiskt går att värva ihop ett svenskt mästarlag. Percy Nilsson, mannen bakom den framgångssagan. Vad säger du om Linköpings möjligheter att göra samma sak? Ja, Linköping har ju säkert goda grunder för vad de gör. De har förmodligen också ekonomin hemma. Vad som är det svåra, som var kanske var lätt för Malmö, det var ju att vi förhandlade själv med spelarna och vi träffades och vi umgicks med dem på den tiden. Och det kanske det som är skillnaden idag, så måste man umgås med agenterna. Man måste prata med agenterna, så att få ihop ett lagbygge med bara med pengar, det tror jag är väldigt svårt jobb. Varför kunde du, men alltså då förmodligen inte dem? Ja, det var andra tider. Det är en helt annan värld som vi lever i nu. Då var det liksom spelare och klubb som gjorde grejen. Nu är det alltså agenterna och klubben som får göra något sånt här, va? Och då blir det genast mycket, mycket svårare. Det var ju naturligtvis pengar med i er satsning också, men du menar att det var lättare att svetsa ihop ett gäng, eller? Ja, det var något annat. När vi gjorde vår satsning så byggde det mycket på att vi skaffade jobb till spelarna, vi skaffade bra lägenheter. Jag hade diskotek själv och vi hade väldigt, väldigt roligt. Och kanske det som gjorde att vi fick ihop ett gäng, och det är det som Linköping måste göra om de ska vara lyckosamma. Att de måste se till så det här blir ett gäng, för att det räcker inte bara med pengar. Jag har gjort det en gång och försökt och det gick inte. Det är det här som är intressant. Linköpings satsning och andra som försöker. Vart slutar det i den här agenttillvaron då, tror du? Ja, jag tror att klubbarna måste komma tillbaka till att vara klubbar. Det är de som bestämmer över hockeyn eller överhuvudtaget idrotten. Och inte det är agenterna som styr hur idrotten ska utföras och vem och var de ska vara, utan jag tror att vi måste börja om från början. Vi måste satsa på vår ungdomsverksamhet och ge dem möjligheter att komma upp, och då får behålla dem några år innan de försvinner kanske till Amerika eller vad de nu försvinner bort. Okej, tack Percy Nilsson. Vi lär höras vidare i frågan strax i Sportspegeln.